tog våra röstkort, promenerade iväg till vallokalen, gick in där, tog Feministiskt initiativs valsedel, slickade igen kuvertet och såg på när valförrättaren stoppade ner vårt kuvert i den där boxen. Igår gjorde vi det. Med våra röstkort tog vi klivet hela vägen ner till Bryssel. Igår gjorde vi det. Igår tog vi ett rejält kliv över den här magiska 4%-spärren. Och vi gjorde det med besked. 5,3% långt över spärren. Igår gjorde vi det. Ulla Bjune, en del av er var med på picknicken här för en vecka sedan tror jag. Ulla Bjune, 102 år, som hade varit folkpartist i 80 år. Igår var hon med och gjorde det. Och jag läste... Och en annan kvällstidning läste jag om en annan feminist. Marianne Coyer hette hon. Hon var bara 101 år. Men hon hade också blivit feminist och ville rösta på Feministiskt initiativ. Igår gjorde Marianne Coyer det. Om ni såg på procentsatserna igår så kunde vi ju se att vi kom ganska nära Centern och får lika många mandat. Vi får sända en person på samma sätt som de får sända en person. Centern har 10-tals miljoner i valfond. De har hur mycket pengar som helst. Och de har affischerat varenda lyxstolp i stan med Annie Lööf. Från Ystad till Haparanda ser vi deras valaffischer. Med alla sina miljoner, med alla sina ekonomiska muskler. Så lyckas de med det vi lyckas med på ingenting. På ingenting om vi pratar om pengar. Men vi har andra muskler. Vi har musklerna i vårt budskap. I en politik som värnar om alla människors lika värde. Om kampen mot rasismen. Om rättigheter för HBTQ-personer och för funktionsnedsatta. Vi har de musklerna. Och vi har musklerna i att vi är en gemenskap av aktivister. 15 000 medlemmar nu. Och alla ni härliga människor och alla som inte är här just nu, men som har jobbat och jobbat och jobbat. Vi har inte Centerns miljoner, men vi har människor som startar lokalgrupper i byar och städer i hela landet. Som startar studiecirklar, som ställer ut rosa stolar för att markera att nu ska feministerna ta plats. Som 4000 marscherar här på 1 maj och lika många i Stockholm som går med i demonstrationer mot rasism. Vi har de musklerna. Därför lyckas vi minst lika bra som Center. Igår gjorde vi det. Vi är det första självständiga feministiska partiet som någonsin har kommit in i en lagstiftande församling. Det var igår det hände. Och det hände tack vare dig och mig. Det var vi som gjorde det. Igår gjorde vi det. En romsk kvinna fick träda in i maktens fullkomliga rum. Där som besluten fattas. Och där som också en massa rasister står och säger en massa dumheter. Igår såg vi tillsammans till att en romsk kvinna fick komma in där. Och kvala antirasism. Igår gjorde vi det. Igår målade vi om Sveriges politiska karta. Vi målade Sverige rosa med våra röster. Men hörni, det var inte bara vi som gjorde någonting igår. De bruna gjorde det också. Målade att Sverige brunt, målade hela Europa brunt. Det är inte så långt bort här. Man promenerar snabbt ner till färjeterminalen. Och då kan man ta sig till Danmark. På några timmar, 3 timmar med snabbfärja. Inte alls långt bort från där vi nu har vår feministiska picknick. Där blev Dansk Folkeparti, det rasistiska partiet,
landets största parti i EU-valet. Var tredje väljare i Danmark röstade på hans parti. I Storbritannien blev det rasistiska partiet UKIP landets största parti. I Storbritannien. I Frankrike fick Front National fler mandat än vad hela Sverige fick. Kommer sitta fler representanter från Front National i parlamentet, EU-parlamentet, än vad det kommer sitta svenska parlamentariker där. De blir Frankrikes största parti. Deras ledare nu heter Marine Le Pen och hon hetsar ständigt mot muslimer. Hennes företrädare, hennes pappa, Jean-Marie Le Pen, han kallade förintelsen för en detalj i Europas historia. De är nu Frankrikes största parti. Även rent klart uttalade nazistiska partier tog sitt säte i EU-parlamentet i år. Så det var inte bara vi som gjorde det, de gjorde det också. Gyllene gryning från Grekland. Och man vill ju inte tro att det är sant, men ett nazistiskt parti från Tyskland fick en plats i EU-parlamentet. Ett nazistiskt parti från Tyskland har ett mandat i EU-parlamentet. Därför är inte kampen över. Därför kommer vi att driva vårt motto ännu starkare än tidigare. Ut med rasisterna, in med feministerna. För det är skarpt läge nu, som Gudrun Schyman brukar säga. Det är skarpt läge nu. Idag har vi fest och ska fira att allt vårt arbete, allt det som vi var och en har gjort, att det har burit frukt. Idag festar vi, men imorgon tar vi nya tag, för vi ska göra det igen. Det vi gjorde igår, det ska vi göra den 14 september. Ja! Vi ska ta våra röstkort. Vi ska promenera till vallokalen. Vi ska ta för valsedeln från Feministiskt initiativ. Lägga den i ett kuvert och sen när valförrättaren lägger ner den i en box. Och sen ska vi ta som en raket över den där 4%-spärren. Med god marginal. Vi ska göra det igen. Ut med rasisterna! Rasister, vi har skrivit historia. Jag vill börja med att tacka alla er som stod på utanför vallokaler igår och delade ut våra valsedlar. Alla er som har stått och bemannat våra valkiosker här i Göteborg och runt om i landet. Alla er som har kommit hit idag, alla er som har kryssat Soraya Post. För nu är vi inne. Och jag önskar att alla som har varit med från början och drivit Feministiskt initiativ till det parti vi är idag kunde vara med här idag och uppleva det här. 9 år av kamp och så mycket motstånd du mötte i början. Jag önskar att Stina Sundberg kunde stå med oss här idag. Och som Lars sa, idag firar vi, men imorgon så måste vi börja jobba igen. För jag har väldigt blandade känslor. Igår när jag såg den här 7%-resultatet så blev jag väldigt glad. Men sen när jag såg slutresultatet så var det som att jag kände att vi inte hade kommit in. För vi kom inte in själva,
utan det var andra partier som kom in runt om i Europa som kommer inskränka mina och många andra personers rättigheter. Så det är nu allt viktigare att vi fortsätter jobba för vår antirasistiska och människorättsbaserade politik. Det är nu vi ska visa vad vi vill göra för HBTQ-personer där ute. Det är nu vi ska visa vad vi vill göra nere i EU. Vi vill inrätta en antirasistisk kommissionär. Vi vill inrätta en jämställdhetskommissionär. Och jag tror att vi har gjort rätt val genom att skicka ner Soraya Post. För hon kan föra alla våra starka röster i Europaparlamentet. Göteborg, vi röstade 10,4% på FI. Här i Göteborg var vi en av de största partierna. Vi har också visat sig runt om i våra skolor. I spårvalet i Uppsala så vann Feministiska partiet. När jag var ute på min första skoldebatt och träffade elevrådsrepresentanter på gymnasieskolan så var det svårt att prata i debatten för alla applåder som överröstade mig. Det är en häftig känsla. Och om första gångsväljarna hade fått bestämma och styrt det här landet så hade Feministinitiativ varit det andra största partiet med 17%. Att förstå att det är feminism och miljöfrågor som är de allra viktigaste nu. För det är där det brinner i knutarna mest. Så jag vill uppmana er alla att fortsätta era kamper. För det är så här vi bygger upp det här tillsammans. Det är genom aktivismen. Och aktivism, det är inte svårt att vara aktivist. Utan man har sina känslor, man har sitt hjärta och så lägger man ner sin tid och jobbar vidare. Vi jobbar för romers rättigheter, för HBTQ-personers rättigheter, för jämställdhet och jämlikhet för alla. Tack så mycket!